tjena, tjena! Hallå! Ja, nu är med. Vad jobb, vad jobb. Som ni ser där så är det en gammal såmaskin. Och ni känner säkert igen den. Min gamla såmaskin. Nu ska han få en ny ägare. Så vi är på väg upp för att leverera den. Samma som har köpt den här har köpt Strängaren, John Deere Strängaren som jag hade. Det blir av med lite, lite grejer. Allting ska inte med ner till Götland. Klockan är nu 20 i. Hallå, 20 i. 20:11. Sen har vi varit uppe och lämnat den här sommarmaskin. Ska vi åka ner. Så ska vi flotta på lite mer grejer. Ni får vara med. Vi kommer få vara med hela den här dagen. Så det blir korta klipp lite här och lite där. Jag hoppas att det duger. Nu har vi varit upp med såmaskin. Så nu drar vi mellan hemåt. Tycker jag. Och fortsätter med spektaklerna. Och ni som vet. Ni vet ju att där har det stått något annat junk. Här har det stått någonting och där inne jag förstod såmaskin. Så nu funderar ni på vart den andra grunkan stod. Den står där. Och den ska vi in i maskinhallen. Så vi går väl dit och öppnar upp så vi kan få in den här traktorn. Då får vi se hur det går. Nu ska vi flotta på kedjeslipan. Ett annat junk. Den här ska vi bångla ut någonstans. Eller något. Där ser ni jag har ett getingbo som inte var jätteglad på mig nu. Ska jag gå in här istället. Usch. Jag gillar inte getingen. Där var jag svart med. Det kryllar ju getingar här. Checka in detta skiten. Det blev irritation i det getingboet här uppe. Ni ser vad de kryper där uppe. Usch, gillar inte getingen. Ja, i alla fall, det här, den och det. Den ska ut. Spannmålsvagnen här. Ska ut. Den ska vi väl åka upp i skogen och tippa misstänker jag. Någonstans. Eller något, för det är gammalt spannmål. I den. Och sen in med IH'n här. Det är tanken. Det får bli ett spännband och sen så dra den här. Den vägde några kilo i alla fall. Hur den var. Men det ska ju lösa sig. Tror jag. Då drar jag ihop det här spännbandet. Så. Så. Ska jag gå? Tycker jag. Väl. Ska den kanske ha neutralen innan den startar.
jag inte göra så. Perfekt. Det är bara att ta sig ur det här diket här. Så. Så, nu ska vi se om vi kan få den här grunkomanen igång. Och nu kommer vi göra någonting som kommer säkert att få folk att skrika i all hög energi här, men det bryr man inte i. Tar den här kabeln, det hållet. Lägger den. Så jag får lite kontakter. Nej, menar jag. Så menar jag. Så. Ni får stå. Ni får vänta lite. Så. Tattarmek. Minus, minus. Plus plus och sen lös kabel, lös kabel, lös kabel, lös kabel. Det är inte så det ska vara, men ja, ja, det får vara så. Det är ändå bara flytta på en bit, så att det är inte hela världen. Jag flottade hit in på det sättet igår, så det ska nog gå idag med. Som jag märkte är att han har blivit ganska stiff i växelförarlådan här. Men det funkar han ju. Det är han ju lös och fin, men den här var lite stiffer. Och det är ju inte så svårt. Jag får ju först smörja upp alla de här ledarna som är under golvet ner till tanken, eller till växellådan. Det är ett antal leder och det är ju på att smörja dem, så kommer han ju bli mjukare igen. Men samtidigt, det är rätt gott med att ha distinkta växellåslägen så här. Men lite smörja gör nog ingenting. Men där får vi ta någon annan gång där. Han ryker sig. Ja. Alla kablar av, strömlöst. Om man går hit och lyssnar här, så tror jag inte våra kompisar det gillar avgaser. I någon större mån. De gillar nog inte härlig dieselloft. Ja, så är det här. Jag tror inte de gillar mig just nu, de här flygkräkorna. Alls, om man säger så. Men det får de ta. Jag har inte begärt att ha dem som hyresgäster. De är vräkta.
Bromsrörning. Tydligen gillar de inte heller. Jag som var så snäll och blåste ner hela boet åt dem. Det är som sagt är räkna. Hyresavtalet uppsatt. Nej, nu ska jag fortsätta här. Tja på er igen. Hej. Nu sitter vi i Nynäshamn och väntar på att få åka ombord på den där plåt. Makapären där borte i där i ja. Klockan är snart 6. Vi har åkt ifrån Värmland strax efter klockan 2. Jo. Inte riktigt 4 timmar, men det närmar sig. Ja, vi har haft ett stopp på vägen också. Ja, måste fylla på mat och reserven lite. Ja. Angående traktorn som jag ställde in i maskinhallen. Ni behöver inte hålla på att fråga om den är till sal eller inte. Och samma sak med huset, gården i Värmland. Ni behöver inte det, för ni får inget svar. Och det hjälper inte heller att ni skickar PM personligt till mig. Ni får inte svar på det. Nej. För det är någonting som min sambo och jag har för våran privata del. Ni kommer att få uppdatering. Men ja. Det finns någonting att uppdatera. Ja, exakt. Ja, vi ska stå nere då. Det är inte dåligt. Nej, det var länge sedan. Annars brukar vi få åka på de där ramperna som är där och på den sidan. Men det är ju fränt att stå på nedre däck. Ja. Jag tror att kapten... Han vill hem. Ja, han la nog i turbon och dubbelturbo. Normalt så tar det 3.45. Ja. Och det här tar 3.15. Ja. Jag vet inte om det är någon strategi de gör nu, för det är högsommar, att de ska kunna kunna laborera med rätt antal båtar och turer. Så kan det vara så att det är därför de drar på lite. Jo, så kan det ju vara. Normalt sett så går ju de här färgerna ungefär runt 22 knop ungefär. Mm. Han drog på 28 nu. Vintertid så går det, är det ju 2 avgångar ifrån liksom dagen om jag minns rätt. Ja. Och nu tror jag det var 6 eller 7. Ja. Och ni ser ju att det är lite pärleband och det är folk som ska tillbaka. Ja, väldigt mycket folk på båten. Ja, men det är som så. Det är ju turisttjosan och lite semester och hej och hå. Men det är ju väl egentligen sista veckan nu som är en riktig turistbomme då. Den som kommer. Ja, ja, jo, men jag är redan på måndag. Jag är redan. Ja, ja, veckan efter kan också, men det lugnar av nu. Ja, sen så börjar det bli mer normalt här ute på den här ön. Eller på den här kobben. Ja, man kan ju säga så här att det var mycket folk. Och att en del har tappare gällande det här med avstånd, det är bara under all kritik. Många är duktiga, men nej. Nej, det är... Jag var nere och köpte mat och jag hade ganska mycket lust att göra så. Ja, och när jag var nere jag med, men jag hoppade över maten så att jag tog en mugg kaffe och en mack istället. Det gick fortare. Man säger så, vi pratar om nere, visst, man kan sitta på 2, den som inte har åkt Gotlandsbåten. Man kan sitta uppe och på däck 8 och sen på 7. Och vi satt uppe på 8:an längst fram. Det är lite olika pris på om man väljer. Nu hade vi inte stort val för att det fanns inte så mycket biljetter. Men nere på 7:an där var det mer som kaos, för det är där som matserveringen. Det var myrornas krig. Ja, faktiskt. Så, nej. Folk betedde sig som att de köttbullarna som fanns i restaurangtorget var de sista som de skulle få äta. Om de inte fick dem så skulle de svälta ihjäl. Ja,
Nej, så det var inte trevlig resa på det sättet, men folk är ju som de är i huvudet. Ja, vi ska se här. Det är fortfarande två fel. Ja, det här är alltid lite spännande för att... Här ute finns det en rondell som ingen vet hur de ska köra i. Nej. Det gör ju inte det. Mm, nej. Man brukar elakt säga att gotlänningen kan köra blixtlås. Det kan stämma något i det. Oftast flyter det bättre på sommaren. Jo, men det är för det som är fastlänningar på ön då. Som är då vana rondellkörning. Nej, det har inte med rondell egentligen. Jo. Men här som du säger, vi flöt fram med två filer och det är inget problem, man behöver inte kasta sig in. Det var egentligen bara, det kan jag ju säga att resen flöt ju på bra ifrån Värmland. Men jag var lite nervös när vi kom till, för vi hade marginal, men inte gigantisk marginal. Och vi kom till Södertälje och precis innan, om man åker till Södertälje så ska man åka över Södertälje kanal och... Det kröp fram, men det är en flaskhals där mellan de som ska, det är två motorvägar som ska gå ihop eller något som kör. Först trodde vi att det var broöppning, det har vi bara upplevt en gång. Mm. Men det gick bra ändå. Och där uppe har vi våran kära lantmännen. Ja. Som håller nästan på att lägga ner sig själv. Jag är osäker på våran, det är mest kör in här, ja. Det här är ju inte den stora lantmännenanläggningen på. Nej, den är nedklänta hamn och den kommer ni få se så små. Och klockan 10:30. Så jag tänkte jag skulle bara tacka för att ni har tittat på den här filmen och varit med en hel dag i kaoset. Ni får ha det så bra så hörs vi syns snart igen med mer halvtokiga filmer. Och är ni inte prenumeranter så börja prenumerera, för jag lovar det kommer att komma mycket galenskaper framöver här. Med det så får vi ha ett bra hej och godnatt. Puss och kram!